Börjar bli påverkad där. Lite till. Vad gör du? Lite till. Försöker du med full eller? Nej. Bina försöker. Jag står bara på den sidan. Åh, vad gott det var. Jag vet. 46 kronor på Systembolaget. Lord Sinclair. Äkta. Ska du följa slagen nu då? Jag tror inte det. Det känns inte som att det är några bra låtar i år. Jag måste säga också att vad härligt att vi äntligen kan vara vi två. Ja, bara du och jag. Ja, det är riktigt skönt. Vem är det? Min pojkvän! Va? Kom, kom! Men in, fort! Tyst nu! Hej, älskling! Hej! Oh. Har du varit bra på jobbet? Nej, herregud. Jag har haft en jättejobbig dag, du vet Nej. Inte. Jag behöver en kram. Ja, du ska ha. Jag är hemma nu. Nu är hemma. Kom. Ja, man vet ju. Kom, vi går och sätter oss. Jag har hämtat vin till oss. Ja, men alltså när man jobbar med som jag. Jag jobbar med tyger. Jag menar, när folk kommer in och ska liksom hålla på och beställa och tro att de ska använda de här tygerna som tapeter och... Oj, oj, oj. Vilket kaos. Alltså, har du inte diskat idag? Jo, men... Jag skulle göra det, men det kom lite annat i vägen. Ja, men alltså, vi kan ju inte hålla på så här. Jag menar, jag jobbar hela dagen och så ska jag komma hem och ta diska. Och så ska jag spela Xbox nu igen. Lite, men jag gjorde annat också. Det var bara lite. Det var en match. Ja. Ja, men jag tar disken sen. Jag gör det sen. Om du vill så kan jag också spela Gears of War med dig på kvällen. Ja, alltså jag uppskattar verkligen det här att jag har fått det här jobbet av din mamma. Men jag menar, nu börjar det gå lite för långt när vi inte liksom har kunnat prata med henne. Jag menar... Vad menar du? Ja, så blir hon håller på att prata om att hon ska... Hon har tänkt den här arbetskollegan Matilda som börjar för en vecka sedan. Hon tycker att hon börjar prata till henne om... Åh gud vad söt hon är! Och Göran skulle säkert kunna bli bra par. Jag menar, Göran, du kan inte liksom bara... Liksom... Men du vet ju att jag inte är lagd åt det hållet. Nej, hur ska jag kunna veta det? Men du vet ju att jag inte är det. Det är bara ingen bra ställe just nu. Det är ingen bra att berätta det nu. Jag vill vänta med att berätta det. Ja, men vi har hållit på att träffas ända sedan vi gick i högstadiet. Jag menar redan då, när vi sprang in på toaletterna och höll på där och läste de här, jag menar, första gången jag träffade dig, vi läste de här hästtidningarna tillsammans. Jag menar, det var då jag insåg egentligen att det är hästar jag vill jobba med. Alltså det är, nej. Men. Alltså det är så här, nu måste vi faktiskt prata. Jag menar, saker och ting varar inte för evigt. Jag menar, vad ska du göra? Jag menar, vem ska du spela Xbox med? Ska du spela Xbox med din mamma? Jag drar ifrån för att spela Xbox med din mamma. Men vad vill du jag ska göra då? Vad kräver du av mig? Ja, alltså jag tycker ju att du ska komma ut ur garderoben. Du måste komma ut och prata med din mamma. Ja, jag ska det så snart. Men hon vet ju redan om att jag är bög. Ja. Ja. Ja, men jag ska prata med min mamma. Men du måste komma ut. Men jag ska. Men... Du måste komma ut ur garderoben. Jag klarar inte det här och mer. Det är ett jäkla kaos i mitt huvud. Förlåt. Nej. Vad vill jag ska göra då? Du måste öppna dörren till garderoben och komma ut. Björn! Björn! Skulle jag komma ut nu eller?